Ja, nu har vi kommit in i långhuset. Och här är det en läktare som man kan sitta under här. Och sen är det träbänkar, ganska smala i den här kyrkan. Och här är de faktiskt numrerade. Det har vi nog inte sett förut i någon kyrka att det är skrivet nummer på. Det var så att olika gårdar hade olika bänkar de fick sitta i. Och ju finare man var, desto längre fram fick man sitta. Och sen blev det sämre och sämre ställt längre bak. Och längst bak fick de som heter inte ägde någonting sitta. Och den här kyrkan har valv. Valven är slagna på 1400-talet. Och som ni ser så kanske jag ser bekant ut ifall ni har sett våra tidigare avsnitt. Och det är för att det är samma personer som har slagit och målat de här valven som har slagit och målat dem i Hageby Höga kyrka. Så det är grått och sen lite terrakotta färgat och sen är det ranke med blad upp hela vägen längs med hibberna. Och det här är korsvalv, det är inte tunnvalv som det var ute i tornet. Kyrkan är förlängd framåt under medeltiden, så den var mycket kortare från början. Och antagligen slutade den här någonstans och man hade då altaret här borta någonstans mot nordväggen. Här har vi ju idag nu predikstolen. Den ser väldigt liten ut som ni kanske ser den. Man går in ifrån sakristian och sen är den ganska liten där uppe. Vi har också ett litet roligt fönster här. Som ser ut lite som en tunnel. Kobehet här är ju ganska stort, det är ganska långt kor. Det finns också sittplatser här längst fram. Och här framme har man haft tidigare ett till altare. Men det är nu borttaget och man har det här altaret under altartavlan. Den här altartavlan, den kanske ni tycker ser lite bekant ut stilen. Och det är för det är Per Hörberg som har målat den här altartavlan. Vi har sett tidigare, han har målat i Västra Stenby. Han har målat den i Lönsås, han har målat den i Godegård bland annat. Och han var väldigt produktiv här i Östergötland och gjorde väldigt många altartavlor. Den här är väldigt mörk, men den föreställer den sista måltiden. Vi kan också se framme i koret att vi har kormålningar. De här är ju ganska lika de som vi såg i Fornåsa tidigare. Och det är ju olika biskopar. Och vi har här också mot nord Sankt Sigfrid som vi såg i Fornåsa med ett kar med tre huvuden. I många av de medeltida kyrkorna är en triumfbåge som skiljer koret från resten av kyrkan. Och därför på den här sidan var det fromma och heliga. Och på andra sidan triumfbågen så var det lite mer syndiga. Eller ja, det var ju då församlingen. Och då är det så att på den här sidan så har man alla dygder representerade. Som ödmjukhet till exempel. Och på den andra sidan har man alla dödssynderna representerade. Och då har man faktiskt valt här att på den här sidan är alla dödssynderna representerade av män. Och på den här sidan är alla dygderna representerade av kvinnor. Det var så lämpligt. Ja. Här finns det en väggmålning. En väldigt stor väggmålning. Det är Maria och det är Jesus. Och det är Maria Kröning, den här föreställer. Och under den här väggmålningen så är det ett sånt här skåp. Och det är ett sakramentskåp. Där hade man vinet och brödet för. Och nu får nästan Kalle komma närmare här. Så vi ser det. Men här inne, vi ska nog inte öppna ifall det går sönder. Men, jo. Här inne är det målat på tät. Och man tror att det är det gamla innertaket ifrån kyrkan som man hade innan man valvslog det på 1400-talet. Man har sparat vissa bitar av taket. Ja. Alltså. Okay. Här har vi som sagt ett gravkor. Det är byggt runt 1600. Bjelke, hans namn står där.
Han byggde det här kobehet för han tyckte begravas här. Och han bodde nere på Ulvåsa. Men han var osams med kungen, det var Karl IX. Och det slutade med att han blev fängslad och sen blev han också avrättad uppe i Stockholm. Och han blev ju begravd där. Så. Men hans gravkor finns kvar och här har man begravt flera från familjen Spannen. Och de ligger inte här i, utan de ligger här under golvet. Den här saken som står här, det är en gravtumba. Den har varit nedmonterad och sen har man monterat upp den igen. Och den här är ju väldigt dekorativ. Och här på sidan så kan man till exempel se alla släktvapen. Nu är de ganska skadade så det är svårt att se exakt vad de föreställer. Här kan man också se något intressant. Det här är en fot till en gammal dopfunt. Det kan vara en 1100-1200-tals dopfunt. Och den här har man faktiskt hittat nedgrävd ute på kyrkogården. För det finns en nyare dopfunt, den är från 1900-talet. Här har vi den nyare dopfunten och den är från 1900-talet. Det kan man nästan se på när det är modern här. Här har vi nu sakristian. Den har en hjärna. Och här inne är det faktiskt också ett kryssvalv. Sakristian är ju inte då från 1100-talet utan den byggdes senare. Här kan ni se en gravsten och här under ligger en gammal präst som har tjänstgjort här. Han måste ha varit väldigt omtyckt eftersom man valde att bevara honom inne på hans kontor. Vilket sakristian var, prästens kontor. Nils Stenhammar, Padre Winnerstedt. Här är en dörr. Och den går upp till predikstolen. Och Kalle kan bara få filma upp där. Så, men som ni ser så är den ganska liten.